Så Lynas klass 3. Första moment fritt följ. Så. Avlinen framåt marsch. Högerhållt marsch. Avlinen vänster om halv. Vändningar på stället. På stället höger om. På stället vänster om. På stället helt om. Avlinen helt om. Ja, och sen det har det här.
Det tycker jag är lite taskigt alltså, att han tillåter dem stå där nere. Det är helt klart störande. Det är det. Ja, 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 det
Yeah,